faller från taket. Tak. Taket. Är det gott? Vad är det? Puppen där. Vill du dricka? Hoppsan. Vill du dricka lite? Ta lite dricka emellan. Drick emellan. Du får äta nog ännu. Drick emellan. Pussigt. Sådär, så kan du äta lite till. Nu kan du äta till. Inte rodda. Nå, fan nu. Sätt i munnen. Bravo. Låt burken stå. Burken, ja. Kittlar du puppen? Är den kittlig där? Aj, det är ett hål som man ska kittla på, just det. Är det ett hål? Är det ett hål, Fanny? Så. Hål. Nu blev det ett skräp. Skräp, ja. I sin trådda. Uffa. Uffa, ja. I sin fannerodda. Vi svänger det så här så är det inte så mycket klott. Upp. Lyft upp burken. Får du putsa handen? Här kan du putsa. Putsa runt munnen och lite. Och andra sidan på munnen. Också på den sidan på munnen. Så där, kanske det är bra. Ta lite där på den sidan. Så. Är du färdig? Papper behöver du inte. Nu har du redan papper. Är det tack då? Har du ätit klart, Fanny? Har du ätit färdigt, Fanny? Så gör du tack då.